Hej, nu ska vi ta och faktorisera. Vi tittar först på det här exemplet. Att faktorisera innebär ju att skriva ett uttryck med hjälp av faktorer. Här ser vi två termer framför oss. Den ena termen är 6x2 och den andra är minus 2x. Att faktorisera, det innebär att vi vill ha gånger emellan istället. Vi vill skriva det som en produkt. Och i det här fallet så är det inga konstigheter, för jag ser att båda termerna innehåller vissa gemensamma faktorer. Båda innehåller faktorn 2 och båda innehåller faktorn x. Och då kan jag bryta ut 2x. Och jag har då 2x gånger 3x minus 1. Och det är alltså faktoriserat. Vi tittar på ett exempel till. Vi har 9x2 minus 4 och ska faktorisera det. Vid första anblicken så tänker jag att vi har inga gemensamma faktorer, alltså går det inte att faktorisera. Men nu har vi lärt oss några regler, så vi har lite nya verktyg för att faktorisera. Vi har här, jag tittar på uttrycket först och konstaterar att 9x2, det är ju detsamma som 3x i kvadrat. Och den där termen är 4 i kvadrat. Vi har två termer här. Om jag tittar på reglerna så ser jag här den sista regeln att där står det a i kvadrat minus b i kvadrat när jag gör den här multiplikationen. Här kan jag nu när jag faktoriserar tänka åt andra hållet. Jag vill ju skriva det med multiplikation emellan. Så om jag går från det till det så har jag en faktorisering. Ja, som sagt, första termen var 3x i kvadrat och andra termen är 2 i kvadrat. Regeln säger oss alltså att det här blir 3x plus 2 gånger 3x minus 2. Konjugatregeln baklänges. Vi har ett exempel till där vi har tre termer. Och undrar, kan vi faktorisera det här? Ja, jag noterar först att jag kan inte bryta ut någonting. Men kanske kan jag följa en regel. Och då tittar jag igen på mina regler. Och jag tycker väl att den här påminner om det första vi har här. En jämn kvadrat i början, a2 plus. Och så har vi den där dubbla produkten. Och så står det plus b2. Här kan jag ju notera att den första termen ju är x i kvadrat och den andra, tredje termen här är 5 i kvadrat. Så jag tänker att det går att faktorisera enligt den första kvadreringsregeln. Det skulle betyda att det där utvecklas som x plus 5 i kvadrat. Ja, jag måste vara lite observant här bara och fundera över. Jag inser att det stämmer med den första termen x2 och det stämmer med den sista termen som ska vara 5 i kvadrat. Inte sant? A i kvadrat, sista ska vara b i kvadrat. Stämmer det också med mittersta termen? Det måste jag göra en extra kontroll på. Mittersta termen ska vara 2 gånger första gånger andra. Och 2 gånger 5 är ju 10 och 10 gånger x har vi där. Ja. Stämde bra? Vi sammanfattar det vi har sett så här långt. Att faktorisera innebär att skriva ett uttryck med faktorer. Vi har sett att vi kan bryta ut gemensamma faktorer. Men vi har också sett att vi kan faktorisera med hjälp av regel. När man har ett uttryck som man ska faktorisera så ska man alltid börja i steg 1. Det vill säga se om jag kan bryta ut någonting, så gör jag det först. Och i nästa steg så funderar jag, kan jag faktorisera med hjälp av regel? Och som sagt, de regler som vi har att faktorisera enligt är konjugatregeln och kvadreringsreglerna. Och här har jag då skrivit dem omvänt. Om jag i konjugatregeln eller om jag har en kvadrat minus en annan kvadrat så kan jag följa konjugatregeln, dela upp det i två parenteser så. Om jag har tre termer där första termen är en jämn kvadrat och den sista också. Och det dessutom är plus framför båda kvadraterna. Så kan jag eventuellt skriva om det med kvadreringsreglerna. Om det också stämmer med mittersta termen. Vi slår fast det här ytterligare med ett exempel. 2x2 minus 16x plus 32. Vi sa just att
När man ska faktorisera så ställer jag mig alltid först frågan, kan jag bryta ut någonting? Och när jag tittar på det här uttrycket så kan jag ju faktiskt det. Jag kan bryta ut en tvåa, så jag börjar i den änden. Så vi bryter ut tvåan och vi har x2 minus 8x plus 16. Sen i nästa steg tänker jag, kan jag faktorisera ytterligare? Och det innebär att jag tittar på den här parentesen och funderar över, kan det här möjligen faktoriseras med någon regel? Och det ser väl ut att vara mycket troligt eftersom jag har kvadraten på x där och kvadraten på 4 där. Och eftersom det är minus framför mittersta termen så är det troligt att det här alltså är andra kvadreringsregeln. Så det ska stå x minus 4 i kvadrat. Stämmer det med mittersta termen? Det måste vi alltid kontrollera. Ja, det ska ju vara 2 gånger första gånger andra. 2x gånger 4 blir 8x. Stämmer? Det här med att det är faktoriserat när det står på det här viset. X minus 4 i kvadrat. Jo, därför att det som står här egentligen är ju x minus 4 gånger x minus 4. Så även fast jag inte skriver ut båda de parenteserna så har jag ju faktiskt faktoriserat det här. Vi tittar på ett exempel till. I det här uttrycket ser jag direkt att jag kan bryta ut en trea. Så jag börjar där. Jag skriver om det som 3 gånger x2 plus 6x plus 9. Sen tittar jag vidare på det här. Tänker att ja, det där är en jämn kvadrat x2 och där har vi kvadraten på 3. Så det skulle kunna vara en av kvadreringsreglerna. Och den regel det måste vara i sådana fall, det är den första för vi har plus framför mittersta termen. Vi får alltså 3 gånger x plus 3 i kvadrat och vi kontrollerar att det stämmer med mittersta termen. 3x gånger 2, jajamän, det är 6x. Och vi var färdiga.